Nej, så kan en sommargran. Virk 0,3,5. 22 masker på 10 cm. Har jag använt för att göra en pippiperuk till barn. Börja med att göra en magic loop. Sen gör du 6 fasta masker runt ringen. Sen drar du åt den här andra änden så hålet försvinner. Tre luftmaskor. Och 3 stolpar i varje fast maska. Och 3 i den första. Då blir det 18 när du har gjort hela varvet. Här är 18 stolpar. Nu börjar vi med det nya varvet. Nu är det en smygmaska. Bort till de luftmaskerna där. Bara ta under kan man göra så. Så gör man 3 nya luftmaskor. Sen gör du en stolpe i den stolpen som du har under dig där. En luftmaska, en stolpe i nästa stolpe. En luftmaska, en stolpe. Hela varvet så. En stolpe med en luftmaska emellan. Nu har jag gjort en smygmaska och 3 stolpar. Nu ska vi göra 2 stolpar i varje mellanrum. Sen en luftmaska, 2 stolpar. En luftmaska, 2 stolpar. Hela varvet. Luftmaska, sen 2 stolpar igen. Detta varvet virkar jag
en stolpe i varje stolpe med en luftmaska emellan. En luftmaska och en stolpe i nästa stolpe. En luftmaska och en stolpe i nästa stolpe. Detta varvet virkar jag en stolpe och en luftmaska. Och då sätter jag stolpen emellan de andra stolparna i föregående luftmaskbåge. En stolpe där, en luftmaska och sen en stolpe emellan. Så här ser pippiperuken ut nu. Jag gjorde ytterligare 7 varv. Inte ytterligare, sammanlagt 7 varv med de här stolparna. En luftmaska emellan. De 2 sista varven gjorde jag med bara stolpar. Den näst sista varvet tog jag in 6 maskor. Och det sista varvet gjorde jag en stolpe i varje maska. Nu har jag virat garn runt någonting som blir lagom stort för att bli ett hår. På ena sidan har jag satt tejp. Och på den andra sidan tänker jag klippa upp. Och sen ska jag sy en söm där jag har tejpen på symaskinen. Nu har jag klippt upp garnet. Tejpen ligger under. Jag har virkat luftmaskor med dubbelt garn och mätt på själva den virkade hättan. Och det här garnet som jag har klippt upp kommer inte att räcka, så jag kommer att få göra lite till. Men nu börjar jag med detta. Nu ska jag sy fast luftmaskbågen på garnet med zigzag. Nu har jag sytt fast garnet med zigzag. Jag hade bara gul tråd, det var inte så roligt, men orange är bättre. Och nu har jag börjat att nästa det i mitten på den här lilla huvudbonaden då och kommit till mitten och så har jag resten kvar här nu. Ska jag fortsätta ner. Då bara jag syr runt det samma garn som jag hade när jag gjorde hettan. Runt och in under och över så. Hela vägen bara runt runt. Att göra en liten boll med tidningspapper som du stoppar in i en plastpåse. Det är jättebra när du ska montera håret på själva peruken då. Och håret har jag gjort av ett akrylgarn som heter Carolina. Men du kan ta något annat som är lite fluffigare än bomullsgarnet.